Moa Hjelmers löparskola presenteras av Subway. You know you make me wanna shout. Look my hands jumping. Åh, där fick jag fluga i ögat. Vänta, den är verkligen längst in i ögat. Hej och välkomna till Sportexpressens löparskola. I det här avsnittet ska Moa Hjelmer berätta lite om löpteknik. Och lite kort, vad ska man tänka på då? Löpteknik är ju jätteviktigt. Man måste ju öva på sitt löpsteg för att få ett så effektivt och ekonomiskt löpsteg som möjligt. Och det är en jättebra grej att lägga in i uppvärmningen. Bra, då kör vi igång. Oj, vilken spänst då. Ja. Shit, du verkligen så här. Vad ska jag säga? Jo, men att börja jogga lite lätt så här är väl kanske det bästa att börja med för att låta kroppen komma igång, värma upp lite. Så att man inte bara går på för hårt från början. Varför är det viktigt att värma upp kroppen så att säga? För att undvika skador och för att man ofta presterar mycket bättre om man är lite varm i musklerna. Du måste ha sett tusentals motionärer vara ute och springa och sett vad alla gör för misstag. Vad är de vanligaste misstagen rent tekniskt som löpare gör, motionslöpare? Ja, men det är väl klart att många gör misstag. Det man ska komma ihåg är väl att alla faktiskt har sin egna personliga löpstil. Så det går inte att säga att en löpstil är den ultimata för alla. Mm. Men de flesta gör väl misstagen framförallt med hållningen. Att man säckar ihop lite med axlar och man sjunker ner lite i löpsteget. Mm. Och det är ganska jobbigt att springa så. Men det har ofta med styrka att göra, att man kanske inte riktigt är tillräckligt stark. Man orkar inte hålla upp det sig själv. Vad har du behövt jobba med när du har liksom utvecklat din löpteknik? Det är faktiskt styrka i mage och rygg. Jättemycket har jag fått jobba med det för att orka hålla emot just och inte ramla bakåt eller ramla framåt när man springer. Moa Hjelmers löparskola presenteras av Subway.